Vissa har något som andra saknar. Erik saknar ett visst protein i sitt blod. Han har blödarsjuka. Han måste ta sin medicin flera gånger i veckan för att förebygga blödning och kunna leva ett aktivt liv. Johan är blodgivare sedan länge. Hans blod används både för blodtransfusion på sjukhus och som råvara för att rena fram proteiner till läkemedel. Lina arbetar på Octa Pharma i Stockholm. Hon och hennes kollegor framställer proteinbaserade läkemedel både ur blodplasma och med hjälp av genteknologi. Läkemedelsföretaget Octa Pharma är ett svenskt familjeägt företag och en av de största aktörerna på den internationella marknaden för proteinbaserade läkemedel. Företaget, som grundades 1983, har över 6 000 anställda i ett 50-tal länder. Huvudkontoret ligger i Schweiz. Produktionen sker bland annat i Sverige, Österrike, Tyskland, Frankrike och Mexiko. Octa Pharmas läkemedel används inom tre huvudområden. Behandling av blödarsjuka, sjukdomar i immunförsvaret och vid rubbningar i blodkoagulationen hos intensivvårdspatienter. Gemensamt för dessa sjukdomstillstånd är att de behandlas med proteinläkemedel. Den här filmen beskriver Octa Pharmas tillverkning i Stockholmsfabriken. Verksamheten i Stockholm fokuserar framförallt på produktion, kvalitetskontroll och teknik. Men här finns också en rad andra funktioner. Den viktigaste råvaran för Octa Pharmas läkemedel är blodplasma. Blodplasman är den svagt gula vätska som återstår när blodkropparna avskiljs från blodet. Cirka 45% av blodet är blodkroppar och 55% blodplasma. Plasman består i sin tur till cirka 90% av vatten. Men den innehåller också proteiner och salter som har viktiga funktioner i kroppen. Det är proteinerna som renas fram till läkemedel hos Octa Pharma. Blodplasma kan utvinnas från helblodsgivning på blodcentral. Efter blodgivningen separeras blodkroppar och plasma. Blodkropparna används för transfusion på sjukhus, men även plasma kan transfunderas till patienter. Den plasma som inte behövs inom sjukvården används som råvara för läkemedelsframställning. Blodplasma kan också utvinnas genom plasmagivning vid särskilda centraler där givaren får tillbaka sina blodkroppar i samband med givningen. För att få lämna blod ska man vara minst 18 år, väga minst 50 kilo och vara frisk. När Johan kommer in på blodcentralen besvarar han sin hälsodeklaration som han sen går igenom med en sjuksköterska. Sköterskan kontrollerar också hans identitet och förbereder etiketter för blodpåse och provrör. Etiketterna har ett unikt nummer och streckkod som gör att allt är spårbart fram till användningen i patient eller till det färdiga plasmaläkemedlet. Själva blodgivningen tar ungefär en kvart. Varje gång tappas cirka 4,5 deciliter blod. Man tar också prover för hepatit och HIV. Plasman fryses in och när blodcentralens kontroller är klara levereras plasman till Octa Pharma enligt godkända rutiner. Octa Pharma köper plasma från svenska blodcentraler men har också egna plasmacentraler i framförallt Tyskland och USA. På Octa Pharmas PCR-labb i Stockholm säkerställs att plasman inte innehåller virus. Med hjälp av en robot blandas plasmaprover till en minipool som sedan testas. PCR-tekniken som identifierar virusets arvsmassa är mycket känslig. De virus man testar för är hepatit A, hepatit B, hepatit C, hepatit E, HIV och parvovirus B19. När plasman har PCR-testats och resultatet är godkänt kan den läsas in i Octa Pharmas produktionsdatasystem. Det innebär att varje plasmaenhet kontrolleras visuellt. Streckkoden skannas och enheten vägs. Därefter förvaras plasman i frys. Inför varje produktionsomgång plockas en bestämd mängd plasma fram och lämnas till produktionen för fraktionering. Fraktionering betyder dela upp. Varje fraktion innehåller en viss typ av proteiner. De olika fraktionerna, som också kallas intermediat, blir därefter råvaror till de slutliga produkterna.
De parametrar som påverkar lösligheten av proteiner i plasma är etanolkoncentration, temperatur, pH, saltkoncentration och proteinkoncentration. Varje protein har unika egenskaper som gör att de blir olösliga vid vissa specifika förhållanden. Genom att variera parametrarna når man stegvis det olösliga förhållandet för respektive protein. Det bildas en utfällning som kan samlas upp som en fraktion och renas vidare. Översiktligt kan processen beskrivas så här. Plasman tinas i en stor tank. I det första steget avskiljs kryoprecipitat med hjälp av centrifugering. Det blir råvara till koagulationsfaktor 8. I nästa steg fälls fraktion 1 plus 2 plus 3 ut. Den avskiljs med filterpress och blir råvara till immunglobulinpreparaten. Slutligen fälls fraktion 5 ut för vidare rening till albumin. Vi ska nu följa produktionsprocessen som sker enligt Good Manufacturing Practice, GMP. GMP är ett regelverk som sätter strikta kvalitetsramar för läkemedelsproduktion. Processen börjar med att fryst plasma från tusentals givare blandas i en stor tank och tinas under omrörning. Detta kallas plasmatömning eller stört. I plasman finns en mängd olika proteiner som har viktiga funktioner i kroppen. Octa Pharma tillverkar läkemedel av ett tiotal av dessa. Albumin utgör den största delen av plasmaproteinerna. Det har en viktig funktion för vätskebalansen i kroppen eftersom det binder vatten. Immunglobuliner, eller antikroppar, bildas när vårt immunförsvar kommer i kontakt med främmande ämnen som virus och bakterier. De skyddar oss mot infektioner. Koagulationsfaktorer finns i små mängder i plasma och behövs för att blodet ska kunna levra sig, koagulera. Koagulationsfaktor 8 är det protein som tas ut först i tillverkningsprocessen i form av det olösliga kryoprecipitatet. Kryot samlas upp med hjälp av centrifugering och fryses in i flytande kväve. Det förvaras sedan i minus 70 grader. Kryot är råvara för framställning av läkemedlet Octanate som används vid blödarsjuka. Plasman som blir kvar efter centrifugeringen går vidare i fraktioneringsprocessen. I nästa steg sker utfällning av fraktion 1 plus 2 plus 3 med hjälp av etanoltillsats och sänkning av temperatur och pH. Fraktionen samlas upp i en filterpress. I filterpressen fastnar de utfällda proteinerna, medan albumin och övriga proteiner som fortfarande finns kvar i lösning passerar igenom. Efter uppsamlingen fryses fraktion 1 plus 2 plus 3 in. Vid ett senare tillfälle renas den vidare till fraktion 2 som innehåller immunglobulin G och som är råvaran till våra immunglobulinpreparat. För att få fram fraktion 5 som innehåller albumin tillsätts mer etanol samtidigt som pH och temperatur sänks. Fraktion 5 samlas upp och fryses in. Senare sker vidare bearbetning till albumin. När alla intermediat är producerade fortsätter processen med att få fram det slutliga läkemedlet. Intermediaten tinas och löses upp för att sedan genomgå flera reningssteg. Gemensamt för alla produkter är att det sker minst två virusinaktiverande steg under tillverkningen. För vissa av våra produkter, såsom Octanate, sker det sista virussteget efter att produkten har fyllts. Den viktigaste virusinaktiveringsmetoden kallas Solvent Detergent, SD. Metoden är effektiv mot alla höljeförsedda virus. Dit hör HIV, hepatit B och hepatit C. Solvent Detergent-kemikalierna tillsätts till produktlösningen och inaktivering av virus sker inom loppet av några minuter. Virusets hölje luckras upp, förstörs och kan inte överleva. Efter virusinaktiveringen avlägsnas SD-kemikalierna. pH och andra parametrar justeras till rätt nivå för det färdiga läkemedlet. För många av våra produkter adderas en stabilisator för att proteinet ska förbli intakt.
Fler prover tas ut, bland annat för att kontrollera proteinhalten, så att den stämmer överens med de gränser som har satts upp för respektive produkt och processsteg. Produktlösningen lämnas nu över från fraktioneringen till farmaceutisk produktion. Där sterilfiltreras lösningen och kopplas ihop med fyllningslinjen. Produkten kan börja fyllas. Vissa proteiner, till exempel koagulationsfaktor 8, är inte stabila i lösning och måste därför frystorkas efter fyllningen för att hållbarhetstiden för det färdiga läkemedlet ska vara tillräckligt lång. Efter fyllningen sätts proppar och kapsyler på varje flaska. Varje flaska får ett unikt serienummer. Syningspersonalen kontrollerar därefter att inga synbara fel finns, varken på produktlösningen, flaskan, proppen eller kapsylen. Nu är produkten redo att transporteras till någon av våra paketeringssajter. Där etiketteras och packas produkten för att sedan distribueras till marknaden. Innan dess måste varje tillverkningsbatch godkännas internt och av läkemedelsmyndigheter. Ibland behöver blodplasma ges direkt till patient. Octapharma bearbetar ofraktionerad plasma till ett läkemedel, Octaplas LG. Till skillnad från blodcentralens plasma för transfusion är Octaplas LG standardiserat med avseende på volym och mängd proteiner. Dessutom är Octaplas LG virusinaktiverat. Tillverkningen sker i en separat tillverkningslinje. Den frysta plasman hälls i en tank och tinas. Därefter sker virusinaktivering med SD-metoden. Den följs av ett steg som tar bort ett annat smittämne, prioner. Octaplas LG fylls i påsar om 200 ml och kontrollvägs. Efter etikettering synas varje påse, läggs i kartong och fryses in vid minus 60 grader. Som färdig produkt förvaras Octaplas LG i frys. Rekombinant teknik för att producera proteiner har funnits länge. Att producera önskade proteiner i humanceller är däremot relativt nytt. Octapharma är ett av få företag i världen som producerar rekombinant koagulationsfaktor 8 i en humancell, närmare bestämt en njurcell. Genen som kodar för koagulationsfaktor 8 har satts in i cellens arvsmassa och faktor 8 produceras i överskott vid specifika förhållanden. Innan den storskaliga produktionen sker behöver cellerna föröka sig i mindre skala i inkubatorer. Vid celltillväxt är det viktigt att se till att cellerna lever och mår bra. Detta säkerställs genom att cellernas status hela tiden kontrolleras med olika metoder och genom att ny näringslösning kontinuerligt pumpas in. När cellantalet är tillräckligt högt förs cellerna över i en bioreaktor där proteinet produceras i stor skala i en optimal miljö. När produktionsfasen har nått sitt slut är det dags att rena fram proteinet från cellerna. Detta görs i flera reningssteg där kromatografi är den återkommande tekniken. Ett av kromatografistegen är designat så att endast koagulationsfaktor 8 fastnar på kolonnen. På så sätt säkerställs att det bara är faktor 8 som samlas upp och renas vidare. Läkemedlet Nuvic fylls och frystorkas på samma sätt som plasmabaserat faktor 8. Octapharmas läkemedel tillverkas med stort fokus på kvalitet och säkerhet. De räddar liv på intensivvårdspatienter och hjälper personer med kroniska sjukdomar att leva ett aktivt liv. Det är vi stolta över.